Hur den, känns det? Exakt. Du ställer dig själv. Ja, precis. Det känns bra. Jag känner mig glad och stolt över att ha fått vara i den här föreningen i 14 år och spelat. Så att, jag ser det är mycket glädje. Samtidigt så kommer det bli tomt att det är över och att det inte blir någon fortsatt spel på Olympia. Har det varit tårar någonstans här på vägen? Ja, det har varit lite tårar när jag sitter och läser på internet alla fina ord som skrivs om mig och mycket beröm. Det känns, jag blir glad.